Nu ska ni få träffa Sveriges andra astronaut genom tiderna. Igår presenterades han för det svenska folket. Han heter Marcus Want och sitter här i studion just nu. Hjärtligt Välkommen hit! Tack så mycket! Hjärtligt välkommen också, vår rymdminister Mats Persson. Du har ju andra ministerportföljer också. men Hur, hur högt håller du just den här? Men det här är jätteroligt. Mm. Tänk rymden, det är så fascinerande. på något sätt. Och Marcus vant. grattis! Till, tackar, tackar. Eh, det var en väldigt eh, tuff konkurrens som du fick där. 22 000, eller över 22 000 sökande. Ja. Vad var det som kvalificerade just dig, tror du? Ja, jag hade ja, en, en ganska bra bakgrund tror jag, för det här. Med mycket erfarenhet från eh, min bakgrund i Försvarsmakten som eh, fallskärmsjägare och sen eh, även min utbildning till ingenjör på eh, Chalmers. Och eh, sen stridspilotsbiten och testpilotbiten byggde nog upp eh, ganska bra. Och man lär, där lärde jag mig mycket om lagsamarbete och eh, fatta beslut under stress och press. Eh, så det tillsammans med testresultaten gjorde väl att det gick bra, antar jag. Ja, Den här psykologiska profilen, hur skulle du beskriva ditt eget psyke? Det blir svårt. Ja, Mitt eget psyke... Jag tror... Ganska lugn, tror jag nog ändå. Och, och, framför, och faktiskt, de gångerna som det har blivit väldigt stressigt och pressat och kanske en svårare situation, så har det snarare, då har det känts ännu lugnare. på något bakgrans. Har du varit med om en sån situation? någon gång? Ja, i, i, ja, absolut. I, I flygplanet, när jag har flugit som testpilot på Saab och även situationer under insats i Libyen och sånt så har det varit situationer där, där som, in, som inte har varit helt oriskabla. så kan jag uttrycka Det, och då, det jag har reflekterat på efteråt är, att det är, nästan, och det är många som har att det börjar gå lite långsammare och sen känns det lugnare och väldigt metodiskt. Sen Efteråt kan man ju förstås ha lite tankar kring vad som hände och, och mer reagera lite på det, men, inte, men inte någon, inga kraftiga stressreaktioner. Det tror jag är en stor del av det hela. Ja, Det känns betryggande. Vi får återkomma till det där om du är dig för någonting i det här uppdraget. Men om vi bara talar det här, Du har ju flugit tidigare, men vad innebär det för dig att ta dig ut i rymden? Det, det blir ju för, för förstås väldigt roligt, men i, en stor sak som det innebär är att få representera Sverige i, den här, i det här sammanhanget. Dels bland de internationella astronauterna men också runt om i massa olika sammanhang redan nu. Då. Att vara ute och på något sätt få, få höra och få känna att folk blir imponerade av att Sverige har lyckats få till det här, Framförallt med det här tempot. Som man får till det, nu. det är riktigt roligt. Ja, Och de här uttagningsprocedurerna, vad var det som de satte fokus på? där egentligen? Det var ju mängder med, det var ju sex, sju steg beroende på hur man ser på det. Och I början så screenade man och tittade mer på baskunskaper. Att man var antingen civilingenjör, eller läkare eller testpilot. eller det fanns lite olika kriterier. Sen var det, Första steget var många det var matte fysiktester och fysiktester. Minnestester och motoriska tester och lite psykologi-grejer. Och och där var det väl 13-14 1400 personer ungefär som gjorde dem, den batchen. Sen var det grupp, tester där man testade gruppdynamik och samarbete. och Både möjliga och helt omöjliga, eller jag tror de var omöjliga i alla fall uppgifter. För jag kände så just Berätta om en omöjlig uppgift. Jag, jag kan inte säga detaljer om, om det testerna, hemligt. det är hemligt. Men ja. jag kan ändå säga att man fick uppgifter där man var under tidspress och skulle lösa saker tillsammans med kommunikationsmedel som inte var helt lätthanterliga. Och, och, och under övningarna kändes det helt okej, okay, men sen när testet väl kom så var det inte, det var inte helt okej okay längre. Och, och det där tror jag var för att se lite hur man reagerar och hur man försöker samarbeta och lösa problemen ändå, även fast det kändes omöjligt just där. Det var, väldigt, så här, efteråt, det var väldigt bra tester. Allt, eller egentligen alla de som jag tyckte kändes sämst just då är sådana som jag nu tycker var några av de bästa testerna. Vad intressant. Mm. Ja, Mats, hade du klarat av att utsätta dig själv för såna här tester? Tror du? Nej, inte en chans. <laughs> Jag är så glad att Marcus har modet. Nej, jag saknade lite själv. Ja. Vi ska alldeles strax prata mer med dig, men vi måste också koppla upp oss mot Sveriges allra första eh, astronaut. 2006 så blev vi Christer Fuglesang, den första svenska astronauten i rymden. God morgon! God morgon. god morgon. Blir du nästan lite rörd när liksom du har en efterföljare här nu och Marcus tar över den svenska stafettpinnen? Ja, jag är väldigt glad, kan jag tala om. Och, eh, så att tänka, jag kan tänka mig någon som är värt det förtjänande att få göra det, så att Marcus. Han är fantastiskt duktig. Mm. Du gjorde ju två resor till den internationella rymdstationen ISS och Marcus ska också dit. Vad är det han har framför sig? för någonting? Ja, Nu har han en väldigt intensiv period. av förberedelse och eh, Marcus har ett väldigt komprimerat eh, träningsprogram. Men det är en fantastisk sak att se fram emot hela tiden. Att ha det här målet att snart så komma upp i rymden och se runt och se jorden ovanifrån. Det är en upplevelse som är väldigt svår att förklara men det är en otroligt spännande och rolig upplevelse. Ja, vilket är ditt bästa tips? då? Jag antar att ni har kanske redan pratat vid tidigare. Jo, då, vi har pratat vid. Jag skulle säga prata med andra astronauter. Att liksom få deras erfarenheter och pressen på vad, vad de liksom, eh, kan liksom säga som inte någon av instruktörerna kan säga. Och sånt där Så att, jag tror att just få andra som astronauters erfarenhet, det är ett jättebra tips. Ja, ni är ju en rätt exklusiv församling, både nuvarande och ex-astronauter. Har ni några alumniträffar där ni liksom minns hur det var att och käka... Godisbilar i, i tyngdlöshet? Och det <laughs> eh, ja, det finns... Eh, det, organisationer, det finns eh, association Space Explorers mm. där alla som har åkt i rymden, då, om de vill, kan vara med. De flesta och Där har vi träffar emellanåt. Och sen, många fortsätter jobba inom rymden, nästan alla på ett eller annat sätt. Man träffas på konferenser och i andra sammanhang också. Eh, Christer, sista frågan. Eh, Förändrade, har det här förändrat ditt liv, eller ditt din perspektiv jag på, att säga, på livet i någon bemärkelse? Nej, det kan jag inte säga. Inte på någon, liksom att jag har ändrat någon slags livsfilosofi eller nåt sånt. Där. Jag, tror att jag har fått enorma möjligheter genom det här, som alltså, jag inte hade fått annars. Och man får ett ansvar att förmedla det man har erfarit där uppe. Mm. Ja, tack så länge. Markus, har, har du tagit till dig någonting av, av det du har snackat med Christer om? under era samtal? Ja, verkligen. Mycket. Som vad då? Dels pratade vi en del under det, för Jag ville veta vad det faktiskt innebar att vara astronaut. Man har ju en, en, liksom en Hollywoodfilm, eller bild av det. Och så ville jag också veta hur det är på riktigt. Då, för att veta vad jag ger mig in i lite. Och Det han berättade passade mig väldigt bra. som. Och sen, precis som Christer sa, prata med andra astronauter om massa små massa detaljer. Dels för att snabbare... Kanske dels för att vara effektiv när man väl kommer upp i rymden men sen också för att hinna reflektera innan över vad jag vill göra och vad jag vill åstadkomma med det här och sen kunna ta med det ner till, till jorden igen till alla egentligen som är intresserade av vad jag gör där uppe. Ta ner oss på jorden igen, kanske. Också. Ta, ta ner mig själv på jorden. Ja. Ja, ja, eh, Mats Persson... Det, alltså, det är ju väldigt roligt och spännande. och Vi har, vi har läst liksom Tintin och sett filmerna och tycker att rymden är väldigt spännande. Men vad, vad är det för poäng, politiskt, med att vi skickar ut en astronaut i rymden, och ekonomiskt? Det finns flera, tänker jag. Det ena är naturligtvis att med hjälp av att man är i rymden så kan man studera material och fenomen på ett annat sätt än man kan göra på jordklotet. Så att det här är ju liksom en liten, liten komponent i att försöka få fram nya mediciner eller nya tekniker som gör att vi kan rädda planeten från klimatkrisen. Så det är liksom en dimension av det hela. Sen en annan dimension av det är naturligtvis att alla barn och ungdomar som funderar på vad man ska bli när man blir vuxen. Att kunna, kunna se en svensk astronaut och att Sverige har en svensk astronaut tror jag är viktigt för att barn och ungdomar ska bli intresserade av teknik och, och, och matte och så. För det är klart, i den världen vi lever i så har ju teknik har ju blivit viktigare, det tror jag vi alla känner, och att få fler barn och ungdomar att intressera sig för för matte och teknik är liksom faktiskt en ödesfråga för, för vårt land. Jag brukar tänka att Norge har olja, Sverige har ingenjörer, om man tänker vad som har gjort vårt, vårt samhälle så, så rikt och vårt land så rikt. Mm. Och det kommer Olja är inte framtiden, men ingenjörer är faktiskt framtiden. Så att det som en gång i tiden byggde Sverige starkt kommer också göra det, göra det framåt. Man brukar ju tala om att eh, liksom forskning ute i rymden och den kunskap som man tillskansar sig, liksom, den är, dels behöver den av de anledningar som du säger, men det finns också en, en försvarsaspekt eh, på det där också. Och idag så är ju rymden ett gemensamt eh, liksom, fält. Hur kommer det där bli i framtiden, tror du? Du har helt rätt. Att det, är det, som har, det är väl det som har hänt de sista 10-15 åren, att rymden har blivit en del av ett säkerhetspolitiskt spel. Och jag tycker inte minst när Rysslands fasansfulla invasion i Ukraina så såg man ju att man med hjälp av bilder från satelliter kunde, kunde se vad som skedde och det har varit en väldigt viktig del i, i som en del av krigsföringen och, och så. Så att det, har ju, det är ju liksom det nya som har hänt, att rymden har blivit en del av säkerhetspolitiken. Och Då är det så väldigt viktigt att Sverige inte bara sitter passivt och tittar på utan att vi faktiskt driver på och är en aktör i detta. Vi är ju ett litet land, men just ett litet land kan göra väldigt stor skillnad, tror jag. Vi kan inte bara lämna över det här till USA, Tyskland eller i värsta fall till till den kommunistiska diktaturen i Kina, utan vi behöver själva ta vårt ansvar och vara en del i det här. Men vad har vi för chans där? Om man tittar då på Nasas budget för 2023, 255 miljarder svenska kronor ungefär och jag får det till ungefär 1,5 miljard sammantaget som Sverige satsar varje år. Vad har vi för makt på den här arenan egentligen? Vi samarbetar med andra. Vi är så små så vi kan inte göra det här själva. Utan vi samarbetar med våra europeiska kollegor. Vi samarbetar också med USA och med de länder som delar våra värderingar om demokrati och frihet. och så. Och tillsammans med andra så kan vi göra väldigt stor skillnad trots att vi är ett litet land. Och för mig handlar det väldigt mycket om att istället för att bara sitta och titta på och låta andra bestämma, så ska vi använda vår position i världen för att påverka och också sätta Sverige på kartan och, och påverka det här. Ja, vad, ska du, vad är det du ska liksom ta reda på när du befinner dig där ute i rymden? Eh, jag har ganska många program som jag ska göra där uppe, eller forskningsbitar. Så jag förbereder nu. Eh, och mm. Sen beror det lite på precis när jag är uppe. Eftersom att det, Jag kommer vara en förlängd arm för forskningen som sker på marken. Och det, så det, det är till, det är ett helt team med människor som är inblandade så fort jag gör någonting. Men eh, Några av de sakerna jag ska ha förberett mig för i alla fall är eh, styrning av robotar på ytan, som man skulle kunna, så jag kommer alltså kontrollera, om det blir det här programmet, då, ett antal robotar ifrån rymden som man sen tänker att man skulle kunna använda på månen och Mars till exempel. kommer också genomföra medicinska eller mä mätningar, eller human research, på, där jag mäter hjärnaktivitet under tiden jag sover. Och eh, vi kommer titta på um, st stamcellsforskning vilket kan användas för diabetesforskning och, och cancer också. Och, ja, det är många. Jag kan sitta här och dra ganska länge, många olika program som göra. Mycket fysik och, och tekniska prov också. Ja, vad tänker du? Jag vet att du har, ju, du har ju familj och barn. Och, något barn kanske har ställt någon fråga om, alltså, är det verkligen säkert att du ska göra det här pappa? Ja, hur, hur ser du på <laughs> säkerheten? Min, min syn på säkerheten här är egentligen sån, den approachen jag är jag rätt van från Testplus jobbet på Saab får jag säga. att att titta på, identifiera risker, se vilka som, vilka som finns, vilka vi kan komma på att kan hända. Sen titta på hur man antingen har designat för att minimera sannolikheten att risken faller ut. Eller om man har en procedur eller ett operativt sätt att minska det och om den ändå skulle falla ut, se till att konsekvensen blir så låg som möjligt. Och Det sättet, den approachen har ju med mig, och det är precis likadant nu, när jag lär mig om Dragon-kapseln och när jag lär mig om, om Falcon 9 raketen och Jag ställer ju de här frågorna till SpaceX också. Hur har ni tänkt här? Och så, och hittills har jag fått väldigt, väldigt bra svar, och, så jag känner mig trygg med det här. Mm. Och, när när framför ett av mina barn frågade, så han var ute efter lite... Nästan statistik. Han sa inte ordet statistik, för han är tio. Men han vill ändå veta liksom hur farligt det är. Och då tittade vi helt enkelt lite på siffror och så jämfört med andra arbetsplatsolyckor. Och sånt. Och då, det kändes rätt konstigt, måste jag erkänna, som förälder. Men jag frågade honom om det känns bättre, och han sa ja. Vi har ju Christer Fuglesang med oss. också och, eh, Man kan inte göra ett en, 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 liksom inslag om rymdresor utan att fråga om det här med toalettbesöken. Alltså. Kan man sköta magen där uppe i kapsen? Eh, ja, då, det kan man göra. Det är lite krångligare, framförallt om man ska göra större arbete, som vissa ja. eh, kallar eh, det. Grejer det faller ju inte ner i tyngdlösheten, eh, så att man måste samla upp det på något sätt. Eh, men, men du sa att magen och det är intressant, för det är också ett lite tips. som man kan då, då, då ge att i, I början så känner man Ehm, varken att man behöver liksom kissa cellen, eller, eller, eller äta. Och det gäller att tänka på det mentalt i stället. Man får igång magfunktionerna även i tyngdlösheten. Vad intressant. Det är tyngligheten tyngdlösheten som påverkar? Att man inte känner de här de behoven? då, eller? Ja, för, för en del är det Och Det har lett till en del faktiskt större problem för en del med arsenaten. De märkte inte att de var de gick på toaletten och sen fick de vinblockage efter ett par dagar. Men fy! Ja, det var ju verkligen ett bra tips. Det, det är precis som det här tips som är bra. Ja. För det är En del frågar vad kan du inte förbereda dig för. Och just adaptionen. till... Det går liksom inte att hitta ett sätt här att adaptera sig till tyngdlöshet. Så det blir, och det blir just de här de här tipsen är, ju det är precis sånt. Ja, för Kroppen påverkas sig också sen alltså när man kommer ner till, till jorden igen. Och man inte tränar musklerna på samma sätt. Hur lång tid tar det att komma tillbaka till sitt mer igenkännbara jag? Jag tyckte det tog några dagar, kanske det, den, det som läkarna brukar säga, tumregeln är att liksom, varje dag i rymden behöver man en dag på jorden för att bli helt återställd. Jag tyckte jag kände, och när jag sett andra, att det känns som för halva den tiden. Mm. Så den synvinkeln är det bra att man är uppe i ett par veckor. Om man är uppe i ett halvår så tar det många månader. Tack så mycket, Christer Fuglesang. Alltså, Mats Persson, skulle du, om, du, om du fick chansen? Om någon ringde och sa du får åka med, skulle du ta den då? Jag hade nog inte gjort det. Nej. Jag är inte <laughs> så modig som Marcus. Jag, jag tror inte jag har rätt person för det. Nej. Så jag är så glad att Marcus gör det. Ja. Finns det någon mer liksom filosofisk aspekt av den här resan som du funderar över? Eh, ja. En alltså, stor, stor del av anledningen till att jag sökte överhuvudtaget är, ju att, är att jag vill vara en del av att flytta gränserna för vad mänskligheten kan nå. Både, både fysiskt ut i rymden, hur långt man kommer, men också... Vad vi... vad flytta våra gränser för kunskapen på jorden. Och det, är, det låter ju väldigt så men det, det är helt på riktigt så. Det, jag vill gärna vara en del av det, men det är också så, jag, jag läste lite i internationella rymdlagen. och då står det att any astronaut from any nation is an envoy of mankind. Mm. Det är lite rys på den. Det var, det var värst. <laughs> ja, du är ett sändebud för mänskligheten. Ja, det var, det var inte dåligt. Grattis till det och stort lycka till. Ja, vi hoppas få följa dig under den här resan också. Tack så mycket. Mm, vi ses igen! Det gör det. Ja. Tack, så mycket Christer Fuglesang, Matt Persson och Marcus Vant, vår allra senaste astronaut.